Ah, va, andiamo da lì. Så, vad vill ni att göra nästa år? Vänta. Du kan bosta dig i karet om du når fortfarande. Nej, jag kan inte någonting därifrån. Och jag tänkte på att vi alla är ju där redan. Kan jag wait och se vad Herman hittar på? Hermaros, fattar du? Herman. Totembollar vid Incarnaton. Ja, det må bli vanliga, men det är för mig. Sen kan du spara två. Ja, det var halvt av det. Ja, det var det. Jag kan vara lite otrolig. En lol. Trehundra till trehundra, jävlar. Han gör ont. Kör två attacker på Magister Celsil. Jag ska ta, kör två attacker. Kanske två på andra attacker och sen spara AP. Ja. Jag tror jag och Tommy ändå kanske kommer gå igenom hennes hela liv innan du har kommit igenom hennes magic. Det är en kille, vet du. Svårt att se från det här hållet. Det är en kille. Missar lite. Ha! Spelet föreslår att vi ska fly. I don't think so. Vadå? Va? Det gav ett tips om va. Jaha, har du tutorials på eller? Alltså, det är på som standard. Om man gör ett en ny profil. Så... jag har väl inte brytt mig om att se honom. Det är inte Thereses turn. Men det var en genial idé av oss. Ta en och en, liksom. Fan vad onödigt! Ja, så länge det är bara att vi slipper bry oss om oss. Du skulle bara kunna fortsätta spamma totempålar vid dem. Genial. Jag kan få dem regna idag och då blir det lätt att kunna ta andra totempålar. Och då elektrifierar de honom också. Det tycker jag faller var en bra idé. Självklart. RP-mässigt attackerar vi alla Mercedes KS eller? Alltså KS-ar vi alla Mercedes vi ser. KS? Kill on site. Aha. Ja, det tycker jag när vi har övertaget över dem. Skulle jag säga. Och kan lätt komma iväg med det. Testar vi igen. Void Walker får du in. Bara så ni vet. Nej, det är så. Borde bli chilled över det där, men... Ha!
men allvar, whirlwind på det där. Och då körde han wait och snott killen, men oh well. Man tar vad man har. Så jag slutar nu då. Mm. Tippar jag ner den där jäveln då? Nej, jag måste vänta två turer. Jaha. Då är det bara att det är vi som är på oss AP då. Ja. Medan Erik har det roligt här uppe. Bara en turning. Självklart. Och så har han skadan han går där med. All in. Fett onödigt. Ja, men det är roligt för oss. Mm. Vill jag stå här? Nej, jag flyttade mig hit. Ja, mamma. Stora kår här. Ja, mamma. Nästa tur kommer TP, va? Ja, nästa tur. Men då är det bara att jag lockar dem närmare på oss. Vad tänkt? Du redan har retat med just större rumpan. Inte skitsmål, ja, vad ska vi göra liksom? En turn! Bara en turn! Yep. Yes! Nej! Min katt försvann, man inte kommit. Vilken katastrof. Turn A typ då? Oops, jag gjorde en grave mistake. Har vi något? Jag ändrar turen. Okej, okay. Vart ska jag passera mig just då? Du kan lägga dem bredvid Link så kan han köra en Petrifying Touch. Okej. Men lägga dem så att hans crit zone är öppen. Jag har inte direkt på Link kanske. Hoppas han inte går ifrån bara. Jag vet han. Jag tänkte att jag skulle få sänka den till. Jag medger att elden där kanske jag skulle ha kört på. Petrifying touch. Petrifying touch ska bli, vet du. Yeah! Så! Bara en turn eller ska jag köra några one-attacker? Laser. Men, Petrify ger honom lite äldre resistans. Och han kan inte burnas. Så ja, ta oss bara AP. Of course. Theresien, ny jäklar. Om han har level 14 armor på sig ska det bli kul att se hur fett OP någon av oss kommer bli med den. Jag vet inte. Oh nice. Jag tänkte att ni hade skulle ha
magic armor så det borde överlevt. That's right, det där var ingen fara för oss. Och att chock gör att man får en AP mindre. Det där som inte jag gillar. Fast vad jag kunde se så hade ingen av de andra chansen till det ens. Var det en turn eller? Nej, det pjösa på. Behöver inte fråga, det var DPS-a. Yeah! Vart silenced? Silenced munk! Är sån. Incarnate! Har du i alla fall? Det här är som en fyra mot en gank i For Honor. Jag undrar bara för att komma närmare, för jag tänkte att vi ändå så kraftigt. Harry. Det är bättre inte att ha den vanan. Ja, ja. Jag antar att jag inte har den person, men jag tänkte på den här gången. Jag vill inte se om det är XP. Det var en genial strategi av oss. Constitution skriver de med. Nice!